Vad gjorde du Per när telefonen ringde? Då hade jag några kompisar på besök hemma så vi satt åt middag igår kväll. Var det Erik Hamrén som ringde? Nej, det var Mackan Albeck som ringde mig och sa att Vilan hade fått lite känning här så att jag blir inkallad. Men du har varit lite standby, du har inte vågat åka på någon semester? Nej, man har inte vågat det. Visste att vi skulle vara lediga torsdag till söndag, det är klart man står fram emot det. Men när landslaget kallar är det alltid fantastiskt att få ställa upp sitt land, så att, det var bara skoj. Det är inte bara Rio Kalle va? Som HIF-målvakt som har spelat med landslaget här på Olympia? Ja, det kan nog stämma. Jag kan inte riktigt så långt bak i tiden om jag ska vara helt ärlig, men ja, det kan nog vara så. Hur är känslan då att vara här som HIF tillsammans med Zlatan och gänget? Nej, det känns bra. Jag har inte hunnit känna efter så mycket än eftersom jag anslöt precis. Men det är skoj, framförallt roligt att få träna på hemmaplan och köra ordentligt här. Det känns bra. Det är ett gött gäng så jag tror det kommer att gå bra. Får du sitta på din vanliga plats i omklädningsrummet? Nej, vi har ett annat omklädningsrum så att, jag hoppas alla att jag får uppleva detta omklädningsrummet igen. Vad säger du om Kina-matchen då? Är det en match du eventuellt kan få hoppa in i? Jag har ingen aning faktiskt. Jag vet inte alls hur de resonerar. Det är klart man alltid vill ha speltid. Samtidigt är det en genrep inför ett VM-kval och jag anslöt idag. Liksom, så att man kan ju inte hoppas på för mycket.